ärkebiskop Dioskoros Benjamin Attash, patriarkaliska ställföreträdarskapet för syrisk-ortodoxa kyrkan i Sverige. För hans mångåriga insatser för svensk ekumenik, bland annat som ordförande för Sveriges kristna råd, och för det sätt han i sitt ledarskap bekräftar sin kyrkas självklara roll som en integrerad del av det svenska samhället. Kungliga Patriotiska Sällskapet delar ut medalj för betydande gärning 2022 till Benjamin Attash. Jag blev överraskad verkligen när jag fick denna fina medaljen. Och jag blir hedrad och jag är stolt över att detta anrika Kungliga Sällskapsmedaljen uppmärksammar mina insatser och mina värderingar för den syrianska ortodoxa kyrkan i Sverige och inte minst för ekumeniska rörelsen arbetet bland kristna kyrkor här i Sverige. Som andlig ledare och som ärkebiskop är min främsta uppgift att vaka över den andligheten i kyrkan, där Gud och människan kan mötas och även människorna kan mötas varandra och känna sig trygga. Jag är född i Turkiet och jag har uppvuxit här som en tonåring, 16-åring här i Sverige. När jag mötte den nya kulturen, nya svenska samhället, där jag fick mycket möjligheter att utveckla mig och välja denna andliga ämbetet. Kyrkan har arbetat så hårt och de har utvecklat sig. De har anpassat sig till dagens samhälle och dagens värderingar. Och den försöker sig att vara parallellt i sekulariserade land. Att samtidigt utveckla sig men bevara sin tro och gamla traditionen också samtidigt. Jag är stolt över min kyrka och jag är stolt också över min syriansk-arameisk folk som är integrerat i Sverige. Vi har i alla akademiska nivåer människor och jag är stolt över den nya generationen också. De behärskar sig som svensk-syrianer, arameer. Och det är något jättefint för att vi syrianer, vi har inte ett land som väntar på oss. Vi kommer från olika länder, från Turkiet, från Irak, från Syrien, från Palestina, från Israel, från Jordanien, från östern. Vårt språk är heligt språk som Jesus själv talade arameiska språket. Det är vår identitet. Jag känner mig som en svensk verkligen här, även om jag är en syrian. För det tackar jag Gud. Sverige är ett mycket fantastiskt och unikt land där alla människor är likvärdiga. Och det är mycket viktigt att kyrkan också har sin perspektiva sidan. Att likvärdigheten, jämställdheten, demokrati, mänskliga rättigheter, att vi respekterar dem också. Att få en sån pris, det är en kvitto, en resultat verkligen. En resultat på det arbete man får. Respektera, acceptera alla människor som dig själv, oavsett vilka de är. Och må Gud välsigna kungafamiljen och vårt kära landet Sverige.